natt i maj 2020 så vaknade jag och hade som en vision ifrån Gud. Det började med att jag såg Guds hjärta som var kopplat som till en klocka. Och dess rytm påverkade hela universum och hela våra liv. Gud lät mig få följa kablarna som gick ifrån klockan och in i hans hjärta. När jag kom in i hans hjärta så sa han, kom här, lyssna. Och så fick jag lägga mitt öra mot något som såg ut som en ven eller artär som gick in i hans hjärta. Och där kunde jag höra hur människor sjöng och lovprisade honom. Han som är den högste och den största. Det var otroligt vackert. Lite längre fram så fick jag förstå och se hur man genom lovsången på något sätt förflyttas från vår värld och in i hans hjärta. Att det är som en portal. Och det är därför fienden alltid vill stoppa vår lovsång. Han vill inte att vi ska tillbe Gud. Sen såg jag många andra rum i Guds hjärta. Det fanns olika våningar och lager och mycket jag inte kunde förstå. Han förklarade för mig hur han hade utvalt det minsta av dem alla, Jakob. Nationen Israel. Hur detta folk har en särskild plats i hans hjärta. Och hur hans hjärta slår i Jerusalem. Hur han har skrivit sitt namn över nationen. Sen visade han mig ett rum fullt av små hjärtan som det glittrade om. Det var nya hjärtan, förstod jag, som skulle ges till dem som skulle komma till tro och bli födda på nytt. Det är det som händer när en människa tar emot Jesus i sitt hjärta. Då får man ett nytt hjärta av kött och blod och den helige ande kan fylla en människa. De här hjärtana låg där och väntade på att få kopplas in i människor som tar emot Jesus. Sen visade han mig att det är i honom, i Gud, som jag och vi lever och rör oss och är till. Inne i hans hjärta. Vi som har hittat vägen dit av nåd. Och alla är välkomna dit av nåd. Fienden försöker såra och skada oss. Men om vi förblir i Jesus, är vi i honom och i Guds hjärta, där är vi trygga och ingenting kan skada oss. Och vi är alltid välkomna till hans hjärta. Vår fysiska värld och den andliga världen existerar parallellt. Existensen i hans hjärta och närvaron i vår värld. Och genom hans hjärta pulserar hans blod också ut i kroppen, i kyrkan och ut i universum. I hans DNA ropas orden ut. Det är fullbordat. Jag fick se hur detta stod skrivet i varje DNA-kod i universum sedan korsets triumf. Ner i varje litet blad jag såg träd och i löven stod det skrivet. Det är fullbordat. It is finished. Jag kände hur tryggheten i hans hjärta är så total. Han är inte orolig över någonting. Han är inte orolig över hur vår framtid ska se ut. Han är vår trygghet.
Längst ner i hans hjärta såg jag att det fanns sorg och bördor som han bar. Han sa till mig, detta måste också bäras av Guds faders hjärta. Jag såg hur mina och andras fel och brister ibland var som små blodproppar. Då sa han, det här är mindre problem för mig och också detta bärs i mitt hjärta. Jag förstod att alla våra fel och brister är omslutna av Guds fullbordade frälsningsverk. Jag önskar att du kunde få känna det jag kände när jag såg det här. Hur hans hjärta var så varmt, pulserande och fullt av liv. Det var många rum jag inte fick se. Men jag förstod att han är livet genom vilket hela universum existerar. Det onda och fienden tycker att det är vansinnigt hur han har valt oss syndfulla människor och att vi har fått en plats i Guds eget hjärta. Men jag förstod att detta är Guds glädje och i sitt hjärta gläder han sig över oss människor och över dig. Det fanns så mycket glädje och liv i Guds hjärta. Han är livet. Och vi är alltid välkomna. Du är alltid välkommen till honom. Och genom lovsången finns en väg, en direkt väg in i hans hjärta. Jag vill avsluta med ett bibelord som beskriver hur trygg du kan vara i Guds hjärta från Romarbrevet 8. För jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken något som nu är eller något som ska komma, varken makter, höjd eller djup eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Amen.